Men alltså så här har det... Eller nej, vi behöver inte gå in på så för djupa saker när vi sitter här. Liksom. Ring upp dit. Jag vill inte veta. Nej, men jag vill inte sitta kvar här. Eller är det bonus vad det nu är. Jag tycker verkligen att du är en jättefin tjej. Alltså jag blir jätteglad att du bara... Idag en sån här jobbig dag och så säger någonting sånt. Men det känns som att det typ växt fram lite. Eller så här. Mm. Och jag är ju verkligen här för att hitta någon som jag kan se en framtid med. Du är det? Ja, 100%. Och skulle jag inte vara det så hade jag inte varit här. Mm. Faktiskt samma. Vad är det viktigaste du söker hos en partner? Trygg. Mm. Så här, bara här... Känns det bra, liksom. Mm. Mm. Jag tror inte att det är någonting mellan mig och Lisa. Och jag skulle mycket hellre vilja lära känna dig. Känner du så? Mm, det känner jag. Det, jag har inte känns att höra det. Tycker du är en jättehärlig tjej, liksom. Let me go. I don't wanna be your hero. Framtiden för mig känns väl som att jag vill prata mer med Therese. Lära känna henne mer och kanske även sova med henne. Är det någonting du tvekar på med mig? Alltså, någonting du bara känner att, vad fan? Verkar jag gilla katter mer än hundar? Ja, men det gör jag. Jag gillar katter mer än hundar. Att det här hände ikväll, att han sa alla de här stora sakerna, att han tycker att jag är en jättebra tjej och att vi klickar och att vi trivs. Jag känner mig typ i chock. Alltså, katter och hundar kan ju faktiskt kombineras. Faktiskt. Mm. Jag trodde att idag var tema heartbreak, att så här, ingen vill ha mig och att jag bara är så här, forever alone och singel. Och sen så bara, men jag tycker ju om dig! Och jag bara, aha!